15 fel i tiden 56.19. Nu tar vi in startnummer 4, det är Tyra. Jörgen fastställer referenstiden till 38 sekunder. Då har vi startnummer 9. Madeleine Karlsson, Svenska Polarhundsklubben. Med en civil husky som heter Babe. Önskar vi Madeleine och Babe lycka till. Sen är det Ragnars tur. Jonas Erlandsson, om du vill vara med så anmäl dig. Jag såg det inte på banvagnen, så det kan ju vara att du åkte. Jobba tjejen! Kom igen här! Det var en vägen på slutet där och så hoppar vi in i på 4-0 och det är därmed diskvalificerat. Då har vi startnummer 10, Ragnar Andersson med Ritzi.